Hej hej och välkommen till episod 9 av Minecraft Let's Play. Ja, välkomna ska ni vara. Ja, så nu kör vi. Jag har typ craftat lite nytt för att typ allt tog slut för att kört lite bara. Jag har inte lagt ut typ på hela helgen, så när jag tänkte bara. Ja, jag har inte haft orken om ni undrar på det. Alltså om ni undrar varför. I alla fall. Oh nice, ja, yeah. Eller vet du, sånt tittar jag ändå varenda dag. Alltså först vill jag kolla här, vad fan. Fantastiskt. Nice. Jag tycker vi börjar här. Ja. Vi tar en sån där, för jag behöver verkligen så. Bom, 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 bom. Nej, men okej, vart är du? Hej, du är inte inbjudan, Andersson. Tack. Och hej. Det där är jävligt, jättebra om man. Ja, så där ja. Jag vill ha det här. Ja, eller diamant. Gudomligt. Men egentligen. Jag lovar och svär. Alltså, så här mycket diamanter har jag aldrig hittat. Jag har inte tagit creative som kanske ni tror just nu. Det är den där grottan innan jag skulle spela in då hittade jag där då. Fast det kom som en chock att jag hittade också. Jag tycker att det här är väldigt nice, får jag väl säga. Att man hittar. Ja, hej kom. Lugnt, jag har redan massor med mat. Som jag har haft så länge. Sen jag avslutade sist. Så att det kommer som en liten överraskning att hitta diamant faktiskt. Mycket diamant har jag hittat egentligen. Det känns som att jag hittat typ jättemycket diamanter.
Så... Okej. Okay. Ja, jävla som. Ja. Okej. Jag tänkte så här mer. Alltså när jag byggt upp det, när jag ska bygga en sak som jag ska göra. Nej, som jag kan tro är bra att göra. Ja, en hel lock. Okej, nu har du gått långt, så. Vill ha gärna. Vad det menar att jag vill ha det, Ja, jag vill gärna då. Ja. Jag får komma tillbaka här hit. Jag tänkte att jag behöver bygga detta för att jag kan behöva enchanta massa grejer. 1, 2, 3. Nej men nu. Alltså nu. Okej. Okay. Jag tycker nog så här. Vi är chef, jag vill inte. Aj, vänta, aj, nu trycker jag lite fel. Fel. Vad fan kom den där? Jävla creeper. 1, 2, 3, 4, 5. Eller 1, 2, 3. Yeah.
En, två, tre, fyra. Eller fyra. Tack, Creeper, för att du gjorde som mig. Något. En, två. Tre, fyra, fem. Tre. Fyra. Där blir väl den femte. Nu kommer ni inte se på ett tag här. Så nu. En, två, tre. Alltså. Alltså man blir ju fett sur att om inte den där krypan hade kommit så kanske jag hade kunnat fixa att en, två, tre, fyra, fem. Ja, jag fattar, alltså nej, det är fett fel, men jag får, jag kan återskapa det sen. En, två, tre, fyra. En, två, tre. En, två, tre, fyra. Nej, nu. Okej. Om jag gör så här. Jag fattar inte varför det är så krångligt nu för att... En, två, tre, fyra, fem. Perfekt. Och nu ska vi bara göra så här. Bum, bum, bam.
Ja, det var avsnitt och fort när man har kul. Alltså, nej, han får inte skada mig, han får... Pick. Alltså, nej, endast lilla skada kan döda mig nu. Ah, tack Gud. Ja, tack i alla fall för att ni har kollat på det här roliga avsnittet, så får ni gärna dela med en kompis. Ni får gilla, prenumerera som vanligt, så... Här är del 10 av Minecraft Let's Play som är The Missing Gamer. Hello!